Bettina Buchanan blir igjen å se i norsk reality, for nå har hun vært i Hemsedal, nærmere bestemt Ex on the Beach. Ja, og denne gangen har det gått fint for Bettina, fordi det har nemlig oppstått en liten romanse for hun og en gammel kjenning. Se på der. Vi alle sperret jo opp øynene da vi så hyggelig bilde av dere to sammen på Instagram. Hva er greia med deg, Johannes? Vi har jo vært bra venner som vi treffet i Mexico for et år siden. Jeg har alltid tyckt om det väldigt mycket som kör, men vi har aldrig haft någon så här sexuell tilltryckning till varandra. Helt plötsligt tog han tag i en och så visade det sig att han hade stor pick också. Och det gillar ju jag. Du, den där kylan gjorde oss gott alltså. Du var tvungen att komma nära varandra. Är det som kärste kysser där jag håller händer? Ja. Nej, vi är inte kärreste, men vi dejtar och ja. vi vill inte träffa några andra. Ja, jag var singel 25 år. Är Johannes en potentiell fyr som kan turn you over? Johannes har absolut potential, herregud. Ja, ja, men alltså han är så god gutt samtidigt som han är så check. Alltså det är en sällan kombo. Nej, men jag skulle inte säga att jag förälskar än, det är för tidigt. Okay. Men lite betatt. Ska vi facetime honom eller? Det bästa med Bettina är att hon är lite gärn, men samtidigt som hon har väldigt mycket i topplocket och så är det mycket charm och så er det jo ikke noe negativt på. Det er veldig bra ut da. Jeg kjenner litt kriblet i hele kroppen. Ja, kanskje man er litt følelsen før betatt. Eller kanskje man er... Det var mitt ord, ja! Kanskje man er litt betatt. Ja. Men når du kommer til Oslo da, kanskje neste uke, hva er det første du vil gjøre med Bettina når du ser henne? Jo, en god klem.